Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimtsport och vår årssammanfattning här. Och jag har fått ett besök här av en massiv kille som dels har han hållit i boxningen här. Han är väl Värmlands stora namn inom boxningen och så dessutom har varit proffspromotor också. Anders Holmberg, välkommen. Tack för det. Hur ser det ut för boxningen idag tycker du här i Värmland om vi börjar med det? Vi har ju en ny generation som är på väg fram och det tar några år innan det sätter sig. Men det finns hopp om det. 2016 ska vi ju prata, men ändå här när du började skruva i sakerna 2015 och du kom tillbaka till de här påsksmällen och de här galorna som var här. Och du kan väl berätta hur det har gått till allting där? Ja, BK 1925 då, där jag har varit ordförande i många år. Karlstadklubben fyllde 90 år. Och då var det läge att komma tillbaka med de gamla klassiska galorna som vi för de åren höll ett par gånger per år. Det var dels påsksmällen och sen allhelgona galan då i november. Men det kommer du att fortsätta ligga den med två galor om åren framöver? Ja, sen 2015 då, som vi pratade om här så har vi kört två tävlingar till. Och det vi har följt med folk och det är också mycket bra boxare i ringen så att vi kommer fortsätta så. Du tar upp en gammal tradition där igen. Ja, det gör jag. Och sen saknar man ju proffsgalorna lite grann också. Så att det här är ju inte jämförbart om man säger. Men det är boxning och det är den sport man älskar. Om vi tittar på aktiva här då i Värmland på amatörnivå. Hur ser det ut där? Jag tänker på BK25 då kanske framförallt. Får ni fram några? Ja, vi har ett tiotal licenserade boxar. Alltså boxar som kan gå matcher. Och det är både på här och damsidan. Och senast nu hade vi ju Faris Lukovic i tungvikt som vann en meriterande seger i blott sin andra match på Allhelgonagalan här. Så att vi hoppas kunna matcha honom mot SM nu 2017. Jag tänker på det här med amatörboxningen och den här biten. Boxningen i stort, du och jag har ju pratat tidigare om att det kommer andra kampsporter som är inne och konkurrerar, men det känns som att boxningen har stabiliserat sig igen på en hög nivå. Ja, MMA är ju en egen disciplin. Jag tror jag sa till det förra gången att jag har inte mycket för den typen av idrott och det är bra träning och sådär va. Men jag tycker den är för barbarisk och rymmer element som inte har med idrott att göra. Och MMA har tappat globalt av stora problem nu med doping avstängda och doping kontroller som haglar nu som en följd av detta. Men man ser att man har problem att hantera administrationen runt det hela. Eller aktiva som kanske inte går matcher då, men det är många som söker sig till boxningen fortfarande för att det är ju en väldigt bra träning. Rent traditionellt kan man ju säga att ungefär 10% av de som är aktiva i en förening de boxas aktivt som matchboxare. Resterande del är ju studerande eller flitiga pensionärer, också en del grånande sådana. Så att du har hela skalan. Du känner väl det också, du var ju med själv och varit på en pall i SM och tagit medalj och det fanns ju flera förr som gjorde det också härifrån. Vi har ju en svensk mästare 1981 som jag tänker på, Robert Lösterberg till exempel. Kan vi komma tillbaka dit eller? Nej, det tror jag inte. Jag var inte på en pall utan sex faktiskt. Ja. Så att det är nog svårt att komma dit, men kan vi få boxare på SM igen så är det ett steg framåt. Och låt oss hoppas att vi har en SM-medalj i Värmland igen inom 5 år. Men nu har ju proffsboxningen blivit så pass stor igen så att nu kan man inte vara amatör längre innan man börjar rycka i dem från olika möjligheter att gå proffsmatcher. Nej, vi hade ju under proffsåren här i Karlstad då, så hade vi bland annat Badou Jack här, Mikaela Larén och Frida Wallberg med flera.
Patrik Bogere. Och de hade ju då en grundplåt. De fick möjlighet att visa upp sig i ett stort sammanhang första gången. Och sedan då har man lämnat Sverige för att styra kosan västerut, de flesta mot Amerika. Och sen har man landat i Tyskland ett flertal av dem. Badou Jack är ju den som har gått absolut längst och boxar ju nu en VM-match i New York i januari. Han är ju Floyd Mayweather Juniors i hans stall. Ja, just det. Men det är den största matchen Ingmar Johansson, Floyd Patterson som är svensk, varit inblandad i. Den är jättestor. Men även stora matcher sen det blir. Du är ju en av dem som verkligen har sett till så att det skulle bli tillåtet att boxa här i Sverige. Där finns det ju många historier om. Men nu blir det galet där i Sverige igen. Ja, det blir ett antal galor varje år, men de flesta är av mindre karaktär. Det är mer klubbnivå, alltså man tar in 200-300 åskådare. Och de stora aktörerna, störst i Europa alla kategorier, det är ju Sauerland Event, det tyska stallet som nu till helgen igen kör i Nyköping i skolans hemmastad. Men de har ju galor i både Danmark och Norge och Sverige och naturligtvis i Tyskland. Och det känns som att proffsboxningen, intresset ökar där också. Ja, det händer ju en hel del och det är ganska öppet i flera viktklasser. Tungvikten nu sen Tyson Fury tog en timeout är väldigt öppen och det är många stora intressanta matcher framöver. Sen saknar man väl ändå en ny stor stjärna i tungvikt och möjligen är det så att engelsmännen har Anthony Joshua nu som har ett av VM-bältena. Möjligen kan han bli Lennox Lewis riktig efterträdare om man säger. Om vi tittar på stora stjärnor i de andra viktklasserna, Manny Pacquiao och ja, Filippinerna, det är ju en fantastisk kille. Ja, den främste boxaren pound for pound det är ju ryssen Gennady Golovkin i mellanvikt. Han är ju en enastående boxare, var redan som amatör. Och sen har du ju den lätta tungvikten där Bernard Hopkins nu, snart 52 år, boxar sin sista match i december. Han har ju varit ett fenomen och där har du ryssen Kovaljev som också är lika stor nästintill som Golovkin. Det är ju ruggigt stora pengar där, men jag vet ju när du har det här många bra före detta mästare och hur långt bort finns det där? Ja, det är ju väldigt långt bort. I de här du behöver få en stjärna härifrån kanske? Ja, det räcker inte ens med det, utan det handlar om stora tv-avtal och stora sponsorer och de pengarna finns inte i Skandinavien. Så att många av de här större boxarna som tjänar upp till 200 miljoner på en match, en kväll. Det säkerställs ju via pay-per-view bland annat. Alltså att man betalar för evenemanget. Och det fenomenet har vi haft i Sverige i många år. Vi har satt och numera via Play och så. Så att möjligheterna finns, men marknaden är för liten. Mm, men om du vill sammanfatta året 2016 då, både när det gäller amatör och när det gäller proffssidan, känner du att det är positivt? Ja, det är ju positivt. För Värmlands del känns det bra. Det känns som att vi är på gång. Mm. Man har hygglig aktivitet också i Karlskoga till exempel, BK Avans. Det finns fler klubbar som är på gång, men man längtar lite tillbaka till The Glory Days, så vi försöker bygga upp någonting nytt och bra här. På proffssidan så tycker jag att flera av stormatcherna i år har varit lite av antiklimax och lite besvikelser, så att vi hoppas väl på att någon av de matcherna som är kvar nu i slutet på året här blir höjdare. Om vi tittar framåt 2017 då, det är ju några stora fighter i pipeline. Ja, det ser ut som Klitschko och Joshua möts här i april på Wembley och det lever bli upp mot 100 000 personer där. Om den matchen blir av. Och om de får vara hela innan så de inte skadar. Och då visar ju boxningen vad stor han är då, kanske ett sånt läge. Ja, den är ju mångfald större än konkurrenterna som vi pratade om tidigare. Och det är helt andra pengar inblandade. För svensk del då, hur ser du på det, ja, det ju, svenskarna? Ja, det är ju en väldigt positiv situation nu i och med att man får en regelbundenhet i sin matchning. Man kan med Sauerland Event i ryggen. Vi gjorde ju 6 galor, Sauerland Event är väl uppe i 3 nu på svensk mark. Kan de fortsätta med en uthållighet tillsammans med Viasat och
ha en hållfast linje i sin satsning, då är det ju bra för de svenska boxarna och de blir mer familjära och bekanta för den svenska publiken. Så att det ser bra ut. Det var ju fler namn, Naim Terbonja. Laurén gör ju comeback nu till helgen. Jag tror att man kan bygga en match mellan Mikael Laurén och Klara Svensson som blir stor. Ja, precis. Det blir ju en returmatch i sådana fall. Det ser jag tänkte på den första matchen som var här. Ja. Den var ju stor. Ja, visst. Vi pratade hovet, gjorde vi. Ja. Sen har väl proffsboxningen inte satt sig riktigt än i Storstockholm. Det är många om det, så att säga. Det är konkurrerande evenemang. Men kan man få fram en stadig fixstjärna så lossnar det. Men bredden är viktig också, naturligtvis. Mm. Erik Skoglund, kan han vara den? Jag tror jag. Vinner han nu till helgen, Så är han i position för att boxa en VM-match. Du har ju varit på Glisons gym, du kom in flygandes idag här, och det är klassisk boxningsmark. Då pratar vi hårdast i New York här. Hur är det att kliva in där? Du har varit där förut. Ja, det är ju en väldigt speciell känsla. Här har många världsmästare tränat, och det är klart att nu hade man precis flyttat lokalen, och kände jag till då, från Front Street till Water Street i Brooklyn, nästan ner på vattnet på East River. Och där jag pratade med en god vän, Bruce Silverglade, som driver Gleason, så han berättade att de har 400 damer i medlemskartoteket. Men det är mycket affärsmän och kvinnor som är där och tränar just för motionens del. Men på vägen ut så stötte jag upp med Iron the Blade Barkley, en gammal hårding. Han var världsmästare 3 gånger i mellanvikt och supermellan. Så att han undrar om jag hade någon match på gång till honom, men jag har försökt förklara att 56 år är lite för mycket, om man säger. George Foreman var ju 46 nästan när han slog Mårder. Du har ju haft här några av de stora, det är Merciless Ray Mercer, Alfred Cole, som du till och med har blivit en personlig vän med, och kommer vi få se det där igen? Uteslutare ska man inte, men jag tror man ska betrakta den satsningen som väldigt unik, och man får minnas den med värme. Och det är svårt att återskapa både det faktum att vi hade de här stora gamla världsmästarna här, men många av dem var också uppe i ringen och gjorde bra ifrån sig. Det är en svårslagen kombination. Många gånger så gör man comeback som före detta världsmästare, men man gör bort sig, så att säga. Man har inte ringen att göra. Flera av dem som var här vann mot segertippade motståndare. Men boxningen är medvind? Boxningen är medvind, det tycker jag. Stort tack för att du tog dig tid, Anders. Tack själv. Och till er andra där, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och följer oss naturligtvis på sociala medier, Instagram, Facebook. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.